Vi kan ju inte riskera fler olyckshändelser. Hon är förfärligt kittlig. Det där är Benny och Freddy. Och där är Grävlis. Kracki och Kvicki med släkt. Och så grodan Hugo. Välkommen Matilda. Du ser, vi vill bli dina vänner. Vet du inte vad en vän är? Oj då, hur ska jag förklara? Ja, alla måste ha en vän. Han hjälper dig i allting. Det dröjde förstås en tid innan Beata vande sig vid Matilda. Men Matilda jobbade bra och gjorde allt Beata sa åt henne. Så till slut blev de goda vänner. Och det var förstås precis vad jag hade hoppats på.